Andy är 8 och Kevin är 10 år. Idag tävlar de i breakdance. Vad är det som är kul med breakdance? Ja. Man kan lära sig nya saker. Det finns massor av moves, man lär sig. Det finns inte lika moves, men det är lite svårt. Men det är roligt ändå. Är publiken här? Woo! Nice. Vad tycker du är kul med breakdance? Att man lär sig sådana coola tricks. Det är en av de svåraste danserna, så det är kul att kunna den. Det handlar om hjärtat, man måste tycka om att dansa och gärna också. Man måste tänka på musiken, hur musiken flätter runt. Och magen då? Det gör ingenting alls. Det är bara att äta någonting. Det är föreningen FIT som anordnar Rookie Breakdance Jam för nybörjare på Dunkers i Helsingborg. Och Ricky Chow är en av de 5 domarna. Vi är olika domare, så vi dömer på olika saker. Jag dömer mycket efter kreativitet och flyt i dansen. Sen har vi vissa som dömer på hur duktig man är på att göra lite flashigare grejer. Power moves som vi kallar dem. Det är då när folk snurrar på huvudet och snurrar på ryggen och lite olika grejer.